give them all to the morning sun. Dom är här på våld, och de övervakar och ser allt. Lita ej på mig. Lita ej på polisen. De är redan kontrollerade av dom. Så har det varit i 75 år nu. Endast vår mästare kan hålla honom. Du har en rätt. En rätt att bli en av oss. Så välkommen till vår värld. Mycket snart öppnas portarna till en ny dimension. 2048-63. 2048-63.